Hallunda. Dire che è una passata, una cosa impressionante vedere come questa persona che non parla lo svedese, questa persona che ha una sua vita di un altro tipo, un'altra cosa, si è fusa veramente con questo gruppo ed è amata dal gruppo. Cioè, questa è una cosa bella che succede nel mondo dell'arte, quando si lavora senza tante idee, senza tanti pensieri, ma per affinità, per ricerca di emozioni e di sentimenti. E qui vengo a dire qualche cosa su questo gruppo. Io me ne ho attaccato in italiano, scode spere, scafranca, ma sono Luisi. Insomma, ho voluto fare a me os. Ho per un... ho scelto un plot tra l'itte d'ordi, gare e maldi, po' svenska, ma le... Oh, che come la dita di italiano, che svenska, che svenska, che un dei fantastici monari, in realtà una lingua, in realtà una cultura italiana, spero che italiana, posso vedere una... a volte a trovare me os. E dei fantastici, un a targeti in gruppe, un gruppe a targeti in henne. So, io trovo che l'esempio può posso vendere, ma io consto. Utan så många idéer, utan så många teorier, utan så många metoder. Man sliter för att få fram sina känslor, för att få fram sina emotioner. Sliter för att det är det. Och sen så... Gruppen. Questo, omkring ringen heter gruppen. Och det heter omkring ringen inte bara för att jag är boxningsfanatiker och gillar det. Förresten, min coach är på väg, skulle komma hit när som helst ringde. Inte på grund av det. Det heter omkring ringen för att som själva våra artister har sett, när man boxas får man ett annat perspektiv på sig själv. Ett annat perspektiv på den andra. Och vi som står på scen vet att den andra publiken är vårt mål och vår dröm. För att det finns ingen konst utan någon som njuter av det. Det kan vara måleri, det kan vara musik och så vidare. Och vi har våra artister. Boxas regelbundet på Hammarby boxningsklubb, men nu blir de inskrivna i den här terminen. Och de själva har, de säger att de känner sig bättre. Kanske ikväll, om vi är på området, får vi se någonting. Här kommer Joey Brandell! Den stora boxen, den stora boxen, den stora boxen! Välkommen! Jag fixar det. Ta plats, vad du vill. Varsågod. Och de själva, jag märker att efter 2-3 gånger de hade varit nere på Hammarby boxningsklubb och tränat där, de har fått en annan kraft. Och det är den irrationella kraften som ingenting spontant. Den irrationella kraften är en ordkraft som man utvecklar, som man ger en form och ett språk till. Genom boxning till exempel. För boxning betyder att jag är öga mot öga så här. Boxning betyder att jag känner din lukt. Jag känner min lukt, vi svettas tillsammans. Jag älskar dig men jag är också rädd för dig. För att det kan komma ett slag. Detta är verkligheten. Alltså, livets alla sidor är med inom ringen. Själv har jag blivit mycket bättre sedan jag började boxa regelbundet med mästaren. Omkring ringen är det så alltså på den fall som jag berättade omkring ringen. Vad är det? Det är ett projekt egentligen. Jag skulle säga, om jag vill tala lite akademiskt, att omkring ringen är ett forskningsprojekt. Vad forskar vi för? Vi forskar, det har jag skrivit, perceptionen, yngre generationer, perceptionen, sinnen, emotioner, känslor, fantasi och fantasier.
Och vi forskar om vilka olika konstnärliga språk uppstår från allt detta på den individuella nivån. Det vill säga att att ta fram sina känslor, ta fram sina emotioner, det är jättejobbigt. Och det är som för mig att jobba med stor glädje med dem, för att jag känner en stor glädje när jag jobbar med dem, när jag tänker på dem, är deras ivrighet för att utvecklas. Träna. Aldrig vara nöjd med sig själv. Våga vara plottrig när det behövs. Ibland att vara plottrig, det är en nödvändig genomgång. Så, och det som vi satsar på är att gestalta individuella upplevelser som måste vara gjorda av kött och blod. Som kött och blod står i centrum. Och det är inte tanken som står i centrum, det är kött och blod. Det är en lång, lång, lång väg. Det är så behagligt att förstå, det är så behagligt att tänka och det är så svårt att få kroppen och blod att skapa på riktigt. Och att dela, vad vet jag det fan på svenska, dela sig själv med de andra. Dela av sig själv med de andra. Det är jävligt svårt. Och det kräver en stor träning. Vi satsar också på det, att varje artist har sin varje artist är unik. Varje artist behöver en viss behandling, behöver ett visst stöd, och en annan behöver en annan behandling, behöver ett annat stöd, och så vidare och så vidare. För att vi respekterar mycket individer. För att varje individ är en värld, varje individ är något unikt. Och sen så, gruppen tillsammans kan skapa saker. Vi säger en sista sak, att vi satsar på att utveckla vårt konstnärliga språk och showtexter som ni kommer att höra. Alla skrivna av artisterna. Alla. Det är det som är fantastiskt. Vi skriver texterna offentligt, så att säga. Skriveri är inte någonting som man vill pröva. Vi har en tavla, tack och vore Bosse Andersson. Skriver texten. Det är vad säger du? Nu till exempel med Mats. Den kille där. Och då vi bara skriver en text om knarkkungarna. Så att vi tycker att en skarp stativ kan slå mot knarket bättre än en predik. Så, men ikväll ska ni se något nytt. Ikväll för första gången en av våra artister spelar en text som han inte har skrivit. Som var redan skriven av en soldat i Afghanistan. Det vill säga det är en annan kamp, en annan nivå som de går mot. Kampen mellan artisten och texten. Känsla mot känsla, fantasi mot fantasi. It is eye for eye business. Eye for eye business. Det är ett krig, inte bara en kamp, mellan individen och texten. Och jag tror inte längre på regi. Jag har det som fanns på 1500-talet, 1700-talet, och det är på italienska capocomico. En sorts koordinator, inte väldigt så. Så jag tror att om vi får gå vidare, det är inte säkert, men om vi får gå vidare, vi kanske nästa år kommer att arbeta med också med texter som inte skriver av oss ibland, båda. Tack för att vara här. Ursäkta om jag talat lite för långt, jag vet det, men det var mycket som skulle sägas. Och en gång till tack.
till italienska ambassaden för den som var... För det som ambassadören har gjort. Jag blev så förvånad när jag hörde det, att en grupp unga invandrare var inbjuden att spela här. Tack för det. En applåd. Så, av och med formingsgruppen omkring ringen. Välkomna till Blattelight. Här är det saker på köpcentra, på gator, i parker. Här är det saker i stora höga hus. Alla likadana som burkar, färgade i samma färger. Vet ni? Nej, ni vet inte. Här i orten är det samma sak som i tunnelbanan i New York. Man träffar och ser hela världen. Här finns träd och blommor. Här finns träd och blommor. Gräsmattor och gräs. Nej. Hallå, hallå! Ge mig cashen! Lugga upp den där och bjud mig på en kebab. Tack bror, jag ska bara köpa gräs. Du kommer att bli jävla, förstår du? Det kommer ta över dig. Käften, vad fuck är det? Jag vet vad mitt liv är.
Jag vaknar på morgonen, jag känner mig så trött och tom. Tom, ingen framtid. Tid. Jag vaknar på morgonen, jag känner mig så trött och tom. Tom, ingen framtid. Tid. På kvällen har jag ingen lugn. Jag tänker på familjen igen. Jag går in på tabletter som doktorn ger till mig. Jag ser det svarta hålet, bara de var död, på tv. Och när jag somnar. När jag lämnade min mamma fick jag hennes halsband med dess råda hjärta. Det är med ditt liv som hon bor här. Vänner, men du ska läsa juridik, ekonomi. Vi måste lämna orten. Jag menar inte så. Jag menar, visst att de där pojkarna är trevliga, va? Men de är väl rökare, gräsrökare, huliganer, bad boys. Vi ska lämna orten. Du vet vad alla stora rappare, inklusive jag, kommer från orten. Du rappar då? Han kan inte ens läsa! I'm selling shorts into the atmosphere. I just need a clear head, need a bare mic, need to disappear. Standing on the moon, not wearing any shoes. Catch me, I'm falling. Done it all alone, since we switched lanes. Went different ways, you should be sorry, not sorry. Probably won't feel the crash landing. Alright. Catch me, I'm falling. Done it all alone, since we switched lanes. Went different ways, you should be sorry, not sorry. Probably won't feel the crash landing. Alright. Don't worry about me. Ain't no worry about me. Bam, life for school. And this year was the best. My biggest fear is not good to do this. I won't die. Fuck life. I won't die. Fuck life. I won't die. Fuck life. I just don't wanna be, I just don't wanna cry, I just wanna be me, I just wanna be me. You can never be me, you can never be me. Baby, I'm a witness, I'm a killer right now, I'm a winner right now. You can never be me, you can never be me. Yeah. You took my life from me, won't have it from me. Cause I'm gonna aim at my dream. I'm gonna be a scientist, mama, I'm gonna be me, mama, cause I'm gonna aim at my dream, I'm gonna be a scientist, you took my life from me, won't have it from me, cause I'm gonna aim at my dream, I'm gonna be a scientist. Baby, I'm a woman right now,
You can never be me, you can never kill me. Yeah, yeah, I'm a winner right now, I'm a killer right now. You can never be me, you can never kill me. Yeah, yeah, I just want to be me, I'm a crazy boy. You can never win me, you can never win me. Peace, ciao. Nu lämnar du mig och blir ensam, men jag kommer alltid att älska dig. Du talar så poetiskt. Och de där, dina vänner, de sjunger om livet. Remember me.
With that shadow upon the ground, I hear my people screaming out. I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire burning the breeze. And I see fire, fire. And I see fire. I feel the heat upon my skin. And I see fire. And I see fire burn over on the mountainside. And I see fire burn over on the mountainside. Are you a man, they say he murdered three. Strange things have happened here, no stranger would it be. Did we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where I told you to run so we both be free? Strange things have happened here, no stranger would it be. If we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where I told you to run so we both be free? Strange things have happened here, no stranger would it be. If we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree where dead men called out for their love to flee? Strange things have happened here, no stranger would it be. If we met at midnight in the hanging tree. If we met at midnight in the hanging tree. If we met at midnight in the hanging tree. If we met at midnight in the hanging tree. If we met at midnight in the hanging tree. If we met at midnight in the hanging tree. Men jag är inte därifrån och jag lugnar mig med gangster rap. Vad är det som händer nu? Ah, hallå, hallå. Tjå! Varför ringde du mig? Jaha! Du vet att när jag kom till Sverige, var allt svart. Åren har gått, nu är allt blått. Bjud mig på en fucking pizza om en timme eller imorgon. Hej då! Jag har besviken tusen gånger, förlorade tusen ronder, tusen böcker som jag rabblade och fått en vattning om världen. Och det är det hjärna som bygger upp världen, det slänger ut tanken som är hotet och ilskan. Det finns dagar som är fucking illa, vare det som du är och skit i vad de andra gillar. Två vara kungar som de andra bara hyllar. Här till den går fel fort, jag snackar inte om livet för att det är med fel stor. Jag är bara fuckad detta liv och låt drömmen gå vart den vill. Jag lever min egen livsstil. Alltså vet du, eller livet är en rekordjord. Och det är vi som är springer hit och dit. Ibland bra, ibland only shit.
Jag växte upp i min ensamhet och den enda sätt som kan lugna mig att vara mig själv. Där som är jag och min själ. Som bara önskar att bara falla från kanten för att få en bättre liv än större. Ja, kanske. Ja, kanske. Tack så mycket. Woo! Det var länge sedan.
Hansen, var du bror? Jag var hemma, jag käkade kebab och brände araban hus och rökte joint med bröderna. Vad var du, min fucking bror? Jag var du, bror. Jag brukade det. Jävla bastard, Aina. Jävla måste tagga till mig. Har ni förstått något? Ja, nu tar vi det på rikssvenska. Hej! Ja! Du står det till. Jag tar sin sist. Vad tänkte du? Ja, vad hemma har sin barnbete. Och sökte en fulle husby. Och rökte gräs med kollegorna. Var är helsiga dus någonstans? Ja, men jag var i Umeå. Studerade och blev arresterad av konstanten Blå. Jag måste röra på tåkarna. Det är kanske ett annat tillfälle. Hej då! Don't say nothing, he just keeps rolling.
rolling, he keeps on rolling along. He don't blame taters, he don't blame cotton, and then that planter is soon forgotten. But old man River, he just keeps rolling along. But you and me, we sweat and strain, body all aching and wrecked in pain. Tote that barge, lift that bale, get a little drunk, and you'll land in jail. I get weary and sick of trying. I'm tired of living and scared of dying. But old man River, he just keeps rolling along. Yeah.
av bögadel som måste träna mig. Jag är morgon på jobb, eller på torsdag, det kommer inte, men det, då ska vi se två av våra stjärnor som slåss för fan. Det är Gattos straffmål, eller ringen boxen. Det vet man inte, det får bedöma Joel. Så, gör nu! Oh my god! And of course, there is a very good Italian food and wine and drinks that waits you on the other side. Thank you.